Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Viktor Ledin tillbaka i laget nu efter att ha spelat lite med J20. Hur taggad är du inför kväll? Nej, jättetaggad att få spela i MA-laget och även här i Bern Arena. Niklas Eriksson, dags för hemmamatch i Bern Arena. Hur går tankarna inför kvällens match? Jag tycker efter det här breaket, vi var uppe i Mora här i tisdags och spelade, och vi är inte riktigt nöjda med den prestationen, utan vi vill göra en bättre match och en bättre prestation idag. Så att tankarna går åt det hållet, att göra en bättre prestation och få komma tillbaka till våran hemmaborg här och verkligen bjuda på publiken på bra underhållning. Patrick, first game here in Bern Arena tonight. What's your feelings about tonight's game? Oh, good. I can't wait to get in the home arena and see the fans and play there. So I'm excited. Stefan Sten tillbaka mellan stolparna ikväll. Hur kul ska det bli att lira matchen? Nej, så blir det jätteroligt. Det var ju ett tag sedan nu när det varit uppehåll och allting, men alla andra grabbar förutom jag då har ju en match i sig nu då, men det ska bli gött för egen del också. Om du ska tippa matchen, vad tror du att det blir? Säg, det är väl inte jag svårig på. Vi vinner i alla fall. Då är jag nöjd. Vinner vi så är jag nöjd. Marcus Björk, mustaschen börjar sitta på plats. Har du bäst mustasch i laget? Kanske ha... Jag tror Emil hade bäst när han hade det, men det är hans skägg växer så snabbt. Men Jonte var bra också. Hur taggad är du inför kväll? Grymt taggad. Det ska bli roligt att spela på hemmaplan igen och få komma ut till hemmapubliken.